Ja. Ja men, god dag, god dag. God dag. Berätta, vem är du, vars kommer du ifrån? Ja, jag heter Anders Grandin. Jag är från Stockholm. Jag är ute på ett litet äventyr. Trevligt. Det var en som tipsade mig om att du var i en resa här och slog upp ditt Instagramkonto och kikade lite grann och det är fantastiskt det du ska göra. Kan du beskriva vad projektet går ut på? Ja, så det handlar alltså om att ta sig på cykel och på häst från Karesuando upp i, nästan så långt upp i landet det går, Ja. till Mount Fuji i Japan. Ja, varför gör jag det? Ja, precis. Varför gör man en sån sak? Exakt. Vad driver den till sånt här? Det är mitt brinnande intresse för sådana här typer av äventyr. Jag har gjort några liknande förr, men kortare. Allt började i Kina när jag pluggade där efter gymnasiet. Då hade jag känt en tysk polare som ville hänga med på en liten cykeltur mellan två småstäder. Det kommer ta en vecka typ. Och det var det mest otroliga äventyret jag hade varit med om då. Det hände så mycket roligt. Till exempel så vi blev kompis med några poliser som bjöd in oss till polisstationen. Så att de grillade med poliserna, drack lite bärs, de sjöng. Ja. Och sen fick vi en fängelsecell att sova i för natten. Var sa att det var någonstans? Det var i Yunnan-provinsen i Kina. På gränsen mellan Yunnan och Sichuan. Vilken upplevelse. Det var en upplevelse. Inte alls som har fått audiens i ett kinesiskt fängelse. Nej, då var jag bara 20. Och ja, jag fick smak för det här livet. Jag tror du skulle säga att jag fick smak för fängelse. Men det gick inte riktigt. Ja, men fantastiskt. Ja, och sen har jag varit ute på lite kortare turer i Europa. Ensam. Jag cyklade från Gdansk till Vilnius. På en gammal racercykel från slutet av 70-talet. Ja. Som jag fick av min morbror i 18-årspresent. Och sen samma sommar så cyklade jag också från Coruña till Lissabon. Och det var fantastiskt. Och sen dess har jag planerat något riktigt jävla långt äventyr. Och då har drömmen alltid varit att cykla längs med Sidenvägen och sådär. Okej. Och sen så bara byggdes det på. Liksom, okej, men då jag började i Stockholm och cykla till Peking. Det verkar coolt. Men okej, istället, varför gör jag inte lite mer extremt och börjar lite längre norrut? Ja, just det. Och varför slutar jag i Peking när jag kan ta mig till Japan? Så har det liksom växt på. Och sen så har jag en dröm om att rida på stäpperna i Mongoliet. Och det är en dröm som man kan säga den gick i arv från min pappa som gick bort för 10 år sedan. Det här är för övrigt mitt andra stora intresse i livet. Ja. Flygplan. Jag älskar flygplan. Jag är riktigt jäkla nördig när det kommer till sånt. Kör du simulator eller? Ja, jag har tusentals timmar simulatorer. Och men det vill jag syssla med senare i livet. Bli pilot. Ja, härligt. Men ja, tillbaks till så min pappa. Han hade en dröm kan man säga om Asien. Om Centralasien, hästar. Och det, man kan se det i hans litterära verk. Han var en ganska framstående poet och författare. Okej. På sin tid. Och mycket av det handlar om just Asien och sådär. Och det var just en specifik dikt som jag läste nästan precis för ett år sedan. Som heter En gång till häst. Och jag läste den. Och ja, det blev ganska känslosamt. Och jag bara insåg jag måste göra det här nu. Ja. Så det inte förblir en dröm för mig också. Så ja. Det är liksom en liten hyllning till min pappa också. Där. Och så vid sidan om så har jag också en insamling för cancerforskning. Som man kan donera en slant till om man vill. Så det är... Vad är grunden för det? Var det din pappa? Det var det som han Ja. avled av. Ja, det är ett fantastiskt projekt. Fin grej. Vilken enorm upplevelse det kommer ska bli. Ja, Vad är det här? Är det 9:e dagen idag eller? det här är 9:e dagen. Och det började ju uppe i isiga Karesuando. Det var riktigt jobbigt i början faktiskt. Första dagen så
Jag kom 50 kilometer och det hade ingen känsel kvar i fötter och fingrar. Hela skägget, det var bara en stor isklump liksom. Men ja, och jag hade ett paket smör i en av de här väskorna här nere. Som jag bara liksom åt som ett äpple typ. Jag tappade alla gränser. Jag var så hungrig och kall och behövde bara någonting. Ja. Och jag har också hört att Göran Kropp, han brukade bara käka smör. Ja. Så jag testade det. Fick du energin då? Ja, men det fick jag lite grann. Men det var inte en jättetrevlig upplevelse. Kroppen ska ju även vara igång för att kunna ta hand om det och smälta det också. Ja. Nu säger den här att vi ska ut på stora vägen, men det verkar gå cykelbana här ändå. Ja, det kanske är så att det blir en bit, jag vet inte. Det här har de byggt om nyligen, så jag har inte varit här på länge. Nej. Jag får vidga mina vyer från lilla byn med Ja. 80 invånare som jag kommer ifrån. Ja. Det verkar kunna fortsätta lite till, jag vet inte. Det är du som har kartan, så jag överlämnar det till dig. Jag ska bara kolla här. Du är bättre på att navigera än mig, det kan jag vara ganska säker på. Ja, jo, men cykelbanan går faktiskt under det här. Men verkligen, all heder till Sportzone i Umeå. Det känns som jag fått en helt ny kropp. Alltså. Ja, du sa du klev ut att... Har de lyckats? Ja, det känns som en ny cykel. Du har fått en new bike day. Verkligen. Vad har du fått göra idag? Vi tvättade upp cykeln, justerade växlar, smortkedja, kolla av broms också. Både fram och bak. Hans resa, vad har du att säga om den? Jag har inte ens fått höra ännu. Har han inte berättat vad han ska göra? Nej. Du måste ju berätta vad det är du egentligen ska göra. Ja, men jag ska till Japan. På cykel? På den här. Just det, okej. Jag började upp i Karesuando. Ja. För nu 8 dagar sedan, eller 9 dagar sedan. Att du har tagit hit på den lilla tiden. Ja, Det är jag ju bra snittat jobbat. typ 10 mil om dagen. Shit. Och nu... Ja, men det har varit tufft. För det var en grej som hände för några dagar sedan. Jag bara tittade baks efter jag hade cyklat några mil och då var mina kängor borta. Nej. Som hängde här. Så jag har gått runt i de här cykelskorna i flera dagar. Och har väldigt ont i fötterna som ett resultat av det. Men bra att den fick lite service här. Ja, men absolut. Jag såg på utväxlingen, han har ju 44 tänder fram. Med runt 10 kilos utrustning ungefär. Ja. Kaxigt skulle jag vilja påstå. Men så lång resa. Att Kan vara det. Man har ju ändå, han har ju ändå granny gear på kassetten. Ja. Så att med lite tur. Han säger att han har lite power i benen. Ja, lite kvar. Ja. Men vad är den planerade rutten? Så genom Europa, alltså Danmark, Tyskland. Sen ner genom Tjeckien och sen kommer jag till slut ner till Turkiet. Därifrån genom Turkiet upp till Kazakstan, sen Uzbekistan, Kirgizistan, Tadzjikistan. Ja, precis. Sen in i Kina, Mongoliet, Just Kina det. igen, Sydkorea och Japan. Shit. Så det är inte längre så. Nej, verkligen inte. En annan tycker att det känns drygt med liksom 20 timmars flyg dit. Ja, det var lite dyrt flyget, det är därför jag gör det. Ja, såklart. Då blir vi oss iväg. Tack så jättemycket. Ja, men tack själv. Verkligen. Och lycka till. Uppskattas. Tack så jättemycket. Kändes ju helt nytt. Kändes ju helt annars. Det känns helt annat. Ja. Och så den här morgonen då jag har fått vila lite och göra lite ärenden på stan. Det har gjort gott för kroppen också. Skorna sitter kvar. Ja, jajamän. Jag vill inte tappa ett par till skor. Vad är planen nu gällande, eller hur mycket tid har du budgeterat för det här äventyret? Typ 5-6 månader. Det är då ungefär 15 000 kilometer. Och håller jag en snittfart på 100 kilometer om dagen, då tar det 150 dagar. Men sen så hoppas, när jag kommer ner i landet lite och ner i Europa, så tror jag att jag kommer kunna köra längre än 100 om dagen. Ja. Och hur förbereder du för en sån här sak då? Träningsmässigt, hur tränar du vanligtvis och har du gjort något speciellt just inom det här? Jag har suttit väldigt många timmar på träningscykeln och på olika typer av cyklar hemma i Stockholm. Och så har jag isbadat mycket också. Ja, okej. För att göra mig lite härdad. Du är Lite kyltålig. lite Wim Hof Light. Lite grann kanske. Ska vi höger här. Det är härligt att få besök av en kis från Stockholm som guidar mig här uppe. Nej, men jag är från Stockholm, men Mamma Mamma från är- Lycksele, sa du va? från Lycksele. Ja.
de här delarna av landet som ett annat hem. Ja. Jag känner mig väldigt hemma här. Jag var också uppe i Lycksele i 2 veckor innan och tränade inför det här. Kan du beskriva lite mer när du tränar för det? För de som håller på, kör Swift allt möjligt. Vilken intensitet? Låg intensitet mest eller? Alltså jag har kört lite på uppstuds faktiskt. Bara cyklat in till stan. När man kan ta bilen så här, bara skit i det på cykeln. Även om det regnar eller snöar och bara kör. Och så det är viktigt att testa sin utrustning gediget så att det håller och sådär. Ja. Över det och tälta ute i snön ett par nätter. Det hade jag aldrig gjort innan. Du hade släkting här nära Umeå. Sa du? Och så sen, hur ser det ut övriga sträckan? Har du folk under resans gång utanför Sverige? Någon som du kommer kunna pricka av? Eller Jo, men det har jag. Jag har många vänner i Berlin till exempel. I Köpenhamn. Och lite ut med längs med vägen. Mm. Nu är det också väldigt många människor som har hört av sig. Och erbjuder sängplats. Längs med vägen, vilket är väldigt fint. Vad beräknar du att du har din mängd packning? Ja, jag skulle tro att det är kanske packning utöver cykeln 10-15 kilo någonstans. Ja. Men ju varmare det blir, desto mer kommer jag göra mig av med. Ja. Men annars är det en Merida Silex 300 som Merida gick in och stöttade mig i det här projektet. Stort tack. Och den har funkat otroligt bra. Ja. Jag sneglade på drivlinan inne på Sportson där och då såg jag att du har en ganska köttig klinga fram, 44 tänder. Ja. Många som gör sådana här resor, min uppfattning i alla fall, är att många använder cyklar som har betydligt lägre utväxling också. Men du sa att du siktar på att resa så lätt som möjligt. Ja. Och du har ingen ryggsäck heller. Nej, exakt. Jag är så ultralätt. Ja. Det är det värsta jag vet. Mycket packning. Mm. Men det kanske får bli en vätskig ryggsäck när jag kommer ner till Turkiet eller något sådär. När det är hög sommar. Ja, men apropå det, hur provianterar du? Vilken typ av energi har du med dig på cykeln och kontra hur mycket äter du utanför cykeln, kan man säga? Ja, så jag har lite nödproviant på cykeln. Liksom med väldigt hög kaloridensitet. Ja. Jordnötssmör, nötter. Jag brukar alltid se till att ha några chokladkakor med liksom. Just det. Men sen här, det är ändå ganska mycket butiker och mackar längs med vägen. Så Ja. det där käkar de större målen. Ibland går det snett på E10 någonstans där. Så jag tänkte kampa vid en bensinmack som jag trodde hade mat. Men det var en obemannad. Ja, just det. Mm. Så då fick jag cykla nästa morgon 51 kilometer till Överkalix utan någonting i magen. Och det var jävligt. Men oj. Var den där mackan smakade bra sen. Jag kan tänka mig det. Man uppskattar allting så otroligt mycket när man gör en sån här grej. Alltså varenda liten munsbit eller måltid är liksom det godaste du har ätit. Jag och en kompis, vi tänkte korsa USA på cykel. Aha. Det var 2020. Okej. Men vi hade så lite pengar och vi var så oerfarna så vi gick in på Walmart Ja. och köpte varsin cykel för $100. Och vi började då utanför Los Angeles i Compton. Det var ändå 3 veckor men vi snittade inte så mycket per dag. På grund av att det var så mycket som gick fel Okej. hela tiden. Cyklarna bröt ihop och en gång fick vi lifta. Vi hade slut på punkterkit. Och så kommer en liten bil med ett cykelräcke och vi slänger på cyklarna där. Och då, när vi är uppe i typ 120 km/h då fallerar hela cykelräcket. Nej. Så cyklarna bara flyger ner Nej. på vägen. Oj. Det går i 1000 bitar. Men det roliga med Walmart är att man kan byta sina produkter i nästan vilket skick de än är. Så vi gick in med de här trasiga cyklarna och bytte dem mot nya. Ja, det Och det är ingenting man skulle göra här direkt. nej, men nu ska vi ut här till vänster. Det var Hur långt kom ni den gången? 70 mil eller något till Phoenix i Arizona.
Ja. Men då bröt pandemin ut på riktigt. Och det blev total hysteri och kaos överallt. Ja. De började stänga vår livslina. Alltså snabbmatsrestaurangerna längs med vägen. Just det. Och då blev det jobbigt på riktigt. Och då visste vi inte vad det var heller. Så då... Ja, de började snacka om att stänga flygplatser, stänga gränser, stadsgränser och så här. Så då flög vi hem. Men det hände mycket på de där 3 veckorna som aldrig kommer glömma. 70 mil ungefär. Något sånt. Ja, men du har... Med de här resorna du gjort tidigare, då har du en känsla för vad du pallar per dag. Den stunden som vi har cyklat nu tillsammans här så har du hållit ganska bra effekt. Alltså, jag tror du är lite bättre form än vad jag är. Så jag väger lite mer, men du har packning också. Ja. Gissningsvis eventuellt får liknande effekt bägge två. Jag har lite tyngre cykel, jag väger lite mer själv. Ja. Jag ligger mycket på mellan 2 och 250 watt. Okej. Och jag tänker att du ska göra det här då 10 mil per dag ungefär. Hur cyklar du? Hur mycket aktivt? Hur mycket vilar du? Och tar du hela vilodagar? Hur funkar det? Så nu har jag varit ute i en vecka. Och jag har tagit 2 halva vilodagar kan man säga. Ja. Och så brukar jag dela upp dagarna i 50 kilometers segment liksom. Ja. Och under de här 50 kilometerna så är det ganska mycket små pauser också. Okej. Men ofta innan lunch 5 mil och ta lite snacks emellan och sådär. Och sen är det riktigt skråmål. Ja. Och vilar en timme kanske. Det som har begränsat mig egentligen, det har inte varit min trötthet så här, det är ljuset. Jag vill helst inte vara ute på de här väldigt trafikerade vägarna när det är mörkt. Nej, jag förstår det. Och speciellt inte när jag inte vet hur jag ska sova heller. Men det blir bättre och bättre och nu kommer sommartiden också. Ja. Så nu hoppas jag på att kunna öka mitt snitt till men kanske 150 om dagen. Just det. Du nämnde att du har inte testat en fatbike förut. Nej, det har jag inte. Så om du Det hade varit litar kul. på mig med Ja, den där ekipaget, att vi byter sida en liten stund och så upplever vi... ja men gärna. Ja. Det hade varit kul. Jag kan bara nämna också. Jag har haft lite ont i kroppen under den här turen. Ja. I början hade jag sadeln för högt upp. De första dagarna och det gick bra. Men man stretchar hälsenan lite mycket då. Okej. Så dag 4 tror jag det var, då hade jag fruktansvärt ont där. Men det löste sig när jag sänkte sadeln. Just det. Men har man sen sadeln för lågt, då kan man få ont i knäna. Jaha, Så nu har jag hittat något mellanläge här som funkar. Ja, men då som letar fram din egen bikefit kan man säga. Ja. Ska se, du är lite längre än mig, men jag klarar mig nog lite stund med samma. Hoho. Jävlar. Wow. Vilken känsla. Jag tänkte jag kan dela din börda en liten stund. Ja. Vad lätt den känns dock. En fatbike behöver inte kännas tung. Nej. Det känns som att jag svävar på ett moln. Ja, men mycket har nog att göra med din packning som du har haft den här vägen hit. Du får lite mikropaus nu ett tag. Ja, eller hur? Ja, men tiden går fort när man snackar. Ja. Så jag snackar mycket i telefon med kompisar under tiden och det är får tiden att flyga på. Och lyssna på en del poddar och mycket brasiliansk musik. Ja, okej. Och hålla tempot uppe. Ja, exakt. Och värmen. Ja, men här glider ju ganska skönt. Ja. Så jag känner... Du har fått till balansen ganska bra fram till, måste jag säga. För att den... Jag upplever inte att det känns wobblig. Jag känner att det är tyngd så att det är lite tröghet. Ja. Det finns lite moment när du väl styr att den vill... Ja. Men det är inte så att den känns stabil och bra. Hur upplever du när du kommer i riktiga utförsbackar? Kör du fort någonsin eller håller du igen för att minimera riskerna? Nej, jag kör jävligt fort ibland. Man får passa på. Ja. Det enda jag är rädd för det är att någon lina eller något ska gå in i framhjulet. Ja, det vill man inte. Så här på platten och lite ut, för där är ju... Ja, eller hur? Då rullar det jättefint.
Däremot hittar jag inte växla ner. Vad sa du? Däremot hittar jag inte nerväxlingen på den. Man liksom drar ner den lite och sen inåt. Det är lite flippigt i början. Neråt först och sen inåt. Exakt. Där har vi det. Ja, nu vart det mer drägligt. Det tog en stund för mig att lista ut det där. Men så den här kan jag alltså åka på i vilken terräng som helst. Ja, i princip. Jag hade behövt sådana här på skoterspåren jag har lätts ut på. Ja, det är otroligt kul att cykla de här på skoterspår och på. Ja. Jag cyklar mycket längs Vindelälven just nu. Det är frusna. Du kan hoppa över isblock och grejer och hålla på. Okej. Det är magisk säsong för det. Snön har ju farit lite för tidigt. Men Ja. man gör det bästa av situationen. Ja. Och då var det fantastiskt att cykla på Skaren så att Ja, bara var som helst. det måste vara fantastiskt. Ja, men vad är målet? Hur ska du sluta den här dagen då? Vad är målet? Så jag försöker ta mig till Övik, men i och med att jag kommer iväg så pass sent så tror jag att jag inte kommer dit. Så det blir någonstans på vägen. Troligen en tältnatt, men det är helt okej. Det är rätt temperatur nu. Nu har jag sovit inne 2 nätter i rad så... Får du dåligt samvete? Alltså, känner du att det här ska vara en expedition? Så kan du känna då ibland att nej, jag får inte ha det för bra? Kan det bli så? Eller tar du det som jag kommer bara och det är bara, det här var det? Ja, men lite grann så. Men jag kommer inte hålla på och ta in på massa fina hotell och sådär. Då blir det lite för... Det har jag inte råd med heller. Nej. Men om någon snäll person bjuder in mig till ens hem, då tackar jag och tar emot. Just det. Det inspirerar mig till att göra samma sak när jag blir äldre. Ja. Och se någon ung vilsen resenär, cyklist eller något. Ja. Och kunna liksom ge tillbaks. Jag kommer inte kunna ge tillbaks till personerna som har bjudit mig nu, men jag kan liksom pay it forward. Ja. Och det betyder så otroligt mycket när man står ute en kall kväll och så släpper någon in en total främling. Det är fint. Ja. Vissa dagar kommer du ha det tungt när det kanske blir mer brant än vad som är verkligen räknat. Jag känner ju här att då får jag ta i lite grann. Speciellt när jag ska in i Tadzjikistan, Kyrgyzstan. Där kommer jag åka på världens näst högst belägna motorväg. Oj! Delar av den är över 4500 meter. Så det gäller bara att vänja sig. Ja. Akklimatisera sig till höjden och allting. Ja, det var intressant. Det var kul att cykla på en sån här. Ja. Allt kul med nytt. Nu är den pumpad ganska hård just för jag visste att vi skulle vara mycket på väg. Annars så, normalt sett, det här är 4,8 bredd, tum. Ja. Och på vintern så ligger man ofta och kör mellan 3 och 5 PSI. Okej. Jag vet inte vad du räknar här, så du räknar bar eller PSI. Bar. Så en bar är 14 PSI. Ja. Så en tredjedels bar Okej. ungefär. Mitt mission just nu Ja. är inte alls lika storslaget och ädelt som ditt. Utan det är att jag ska försöka göra den här väldigt lätt. Aha. Så att den är lätt nu, men jag ska lätta den ännu mer att göra. Och det handlar lite grann om att det är lite av en hets inom cyklingen. Ja. Att cykeln ska väga så lite som möjligt. Ja. Men folk tänker inte så mycket på att du kan förlora ett halvt kilo på magen istället för samma vikt. Så jag gör lite narr av det i den här serien. Jättekul att få dela en stund med dig. Fantastisk resa du gör. Och jag önskar dig stort lycka till. Tack så mycket för att jag fick vara med lite stund. Det var jättekul att ha lite sällskap. Ja. Och snacka. Vi får säga lycka till, lyckönskningar och så vidare. Tack så mycket.